upp som favorit. Han anses vara populär bland gräsrötterna, men frågan är hur han skulle gå hem hos tyskarna i stort. I januari ska en partistämma ta det slutgiltiga beslutet. Caroline Salzinger, Berlin. En ny kartfunktion ska hjälpa polisen att upptäcka områden som är på väg att utvecklas åt fel håll och riskerar att klassas som utsatta. Med hjälp av kartan som visar områden med till exempel hög kriminalitet hoppas polisen få bättre koll var de kan göra tidiga insatser och kunna bryta den negativa utvecklingen. Ekots nyheter klockan 4 med Carina Segura. Tack för det, Carina. Och god morgon. 4:02 klockan. Det här är torsdagsmorgonen den 2 december. Idag får Götaland först mulet, snöfall och blåst. Under dagen avtar det med början i nordväst följt av minskade molnighet. I östra Svealand mulet och lokala snöbyar. I västra Svealand och i Norrland tidvis molnigt men även klara områden och främst i norra Norrland blir snöfall. Temperaturen, den kommer ligga på från 0 till 5 minusgrader i Götaland till sådär 15-20 minus i delar av den inre delen av Norrland. Då. Välkommen då till den här torsdagsmorgonen med Sveriges Radio. Vaken, det här är Vaken med Peter Sundberg.
Ha ha ha.